ska vi se. Hur många megabyte är 45 megabit? Och jag vet då att en byte är 8 bit. Så för att göra om bit till byte så måste jag dela med 8. Så jag får 45 genom 8. Och eftersom jag tar 45 megabit här så kommer svaret att det här 45 kommer att vara i mega någonting. Så när jag delar med 8 så kommer jag att få megabyte. Så 45 delat med 8, det är 5,625. Så 5,625 megabyte.